I dagens avsnitt pratar vi bland annat om... Vår hjärna har alltså en benägenhet att känna att jag vill ha mer pengar. För att mer pengar betyder ökad sannolikhet för överlevnad. Och av det så drar vi slutsatsen att vi ska inte investera i Loomis, okej? Nej. Genom att fokusera på att inte trampa snett så kommer du per automatik att trampa rätt. Börsen är en känslomässig berg-och-dalbana och idag ska vi prata om exakt hur man ska göra för att bemästra de här känslorna och bli en bättre investerare. Vår gäst sitter i Motala och är med oss på distans. Han är en kanonförfattare när det kommer till börspsykologi, skriver flera böcker, kommer ut med en ny bok idag. Och nu är han här, jag säger Kristoffer Andersson, varmt välkommen till Sparpodden. Tack så mycket, Ara. Äntligen får jag gästa dig. Du är ändå författare för böcker om börspsykologi. Vi har några här. Du ska ju släppa en ny bok som kommer ut idag dessutom. Innebär det här att du är bättre än oss andra på att förstå hur börsen funkar och varför den funkar, så innebär det att du är en bättre investerare eftersom du kan så mycket börspsykologi? Oj, vilken svår fråga. Men jag inleder svårt. Egentligen det krävs bara ett ja eller nej. Självklart är jag bättre än alla andra. Nej, det är jag verkligen inte. Däremot så tror jag att med vetskap om människans psyke och vad det är som gör att vi har en benägenhet att välja de enkla vägarna när vi egentligen borde ta de långa. Varför vi lockas till snabba beslut när vi borde egentligen, eller till kortsiktiga beslut, medan vi kanske borde tänka tvärtom. Jag tror att vetskapen om allt det ökar sannolikheten för att du begår färre och mindre misstag. Och per automatik borde det också leda till att du har mer och fler positiva utvecklingar i de innehav du väljer att investera i. Är jag bättre än någon annan? Det vill jag verkligen inte hävda. Kanske, kanske inte. Men jag känner mig mycket lugnare, mycket tryggare. Och jag ser också i min portfölj att de kunskaper jag har tagit åt mig under alla mina år på börsen börjar ge en väldigt fin utväxling i rena ekonomiska termer. Och när jag tänker på psykologi och annat, så vet jag att det finns en annan skola som säger så här, men kika aldrig på hur börsen går, bara månadsspara i indexfonder och sen öppna om 15 år så ska det gå bra. Kan man inte tänka sig att man liksom besparar sig all tid och bara kör månadssparande och inte bryr sig helt enkelt? Kan inte det vara en taktik? Det tycker jag är en jättebra taktik för de som kanske inte har intresset, eller för de som känner att jag har inte intresset eller framförallt tiden och energin att fullt ut sätta mig in i bolagen och analysera dem. Då tycker jag indexfonder är ett ypperligt val. Det vi måste se upp med är ju framväxten av de här indexfonderna och framförallt kanske ETF-erna. Som med allt fler som sparar i dem, och det trycks ju kurserna upp. De här ETF-erna och de här fonderna är ju tvingade att när kapital kommer in måste det investeras. Och det gör ju att redan kanske upptryckta kurser trycks upp ännu mer. Och det kanske var någonting vi såg väldigt tydligt här under 2021 och sen 2022. Hur många av de här uppskattade fonderna och ETF-erna som är mer eller mindre indexnära eller indexberoende sjönk kraftigt. Och nackdelen med det här är ju när det är... Hur ska jag uttrycka mig utan att trampa någon på tårna? Folk som investerar men som inte är förberedda på att det kan svänga upp och ner. De har ju en benägenhet tyvärr att sälja på botten och köpa på toppen. Och när det rasar så vill de sälja och rädda sina pengar. Och det leder ju till att fonderna måste sälja ännu mer andelar. Så att jag tror att... indexfonder och sådana ETF-er, absolut, det är positivt, men det finns också en baksida, för det betyder att de både trycker upp och ner kurser, kanske mer än vad som är befogat. Men om man då tar, om vi går till din bok, jag har inte den fysiskt här i handen, för den är ju så ny så att den kommer ut idag när vi publicerar denna. Kan inte du berätta vad det är, för du har skrivit
om börspsykologi tidigare. Varför valde du att skriva en ny bok och vad är grejen med just den här boken jämfört med de tidigare? Jag har ju skrivit tre böcker tidigare. Den ena är börspsykologi, den andra med det fantasifulla namnet Mer börspsykologi och den tredje boken, Livet, börsen och allting, skrev jag med Erik Springhorn. Den är ju någonting som Erik och jag har skrivit och den sticker ju ut mina två tidigare. Så om vi exkluderar den ur din fråga och bara fokuserar på mina två tidigare om börspsykologi så är den här mer bred, mycket mer bred. Och framförallt så kommer både psykologi och filosofi komma in i det. Men det vi går in på här nu, Ara, det är att lära oss att se på saker och ting utifrån olika perspektiv. Jag presenterar 10 konkreta modeller som går att användas. Inte bara som i investeringar och analysprocesser, utan även i vardagliga livet. Och med de här mentala modellerna, låt oss kalla dem för glasögon, så betyder det att vi kommer att se på ett bolag eller en analysprocess eller ett event eller någonting från 10 olika perspektiv. Torde inte det leda till att vårt beslutsunderlag blir mycket mer brett och solidt då, Ara? Men det låter som det, och andra sidan så låter ju 10 olika perspektiv på en händelse som... att det är tidskrävande och är det praktiskt att ha 10 modeller? Liksom? Det beror ju på i vilket fall man väljer att använda dem. Alla 10 tror jag, det är ytterst sällan du kommer att använda alla 10 samtidigt. Men däremot 1, 2, kanske ibland 3 kan med fördel användas tillsammans. Men absolut att använda en mental modell. Vi kan ju ta det här som att jag kan ha nämnt den här i tidigare poddar eller någonting sådant, men låt oss ta en så enkel sak, när man väl är medveten om det så är det enkelt. Låt oss ta en så enkel sak som karta och terräng. Vi tittar på en karta och utgår från att det är det sanna. Men en karta är ju någonting statiskt och historiskt från den sekunden att den har tryckts. Så när du och jag får in data så bildar vi, ritar vi en karta utifrån det. Det kan vara från bolagen, det kan vara, jag vet inte, Fed och deras prognoser för räntan, allting sånt. Det är ju historiska data. Hur kan vi se till att uppdatera kartan? Vi måste besöka terrängen. Ska vi göra en liten metafor? Jag älskar metaforer, Ara. Jag älskar också metaforer, kör. Vad roligt. Historia, är det något ämne du brinner för? Absolut, absolut. Härligt. Tänk nu att vi flyttar oss tillbaka till andra världskriget. Och vi kan säga att vi befinner oss på östfronten. Där tyskarna just nu trycker mot Sovjetunionen. Du är general för den sovjetiska sidan. Och du får in fullt med rapporter den här morgonen om hur mycket manfolk ni har i skyttegravarna, hur mycket ammunition som finns, hur mycket mat som finns, etc. Och från det så kommer du nu att vara tvungen att fatta ett beslut på om ni ska avancera, retirera eller hålla era ställningar. All data du har fått in och som du grundar ditt beslut på är sånt som samlas in senast igår. Det tog tid för att komma till dig som är flera mil bakom fronten. Men för att du ska kunna fatta ett så bra beslut som möjligt är det inte viktigt att du har varit vid fronten, sett hur terrängen ser ut, känt hur stämningen, moralen är med mera. Vad tror du om det? Det tror jag, det med due diligence, att se hur det faktiskt ser ut i verkligheten är väl extremt viktigt skulle jag tippa på. Speciellt i en sån här liv- och död-situation. Ja, precis. Och egentligen, pengar är med. Det är där vi använder för att överleva. Så om du nu ska investera i Evolution Gaming, då tittar du ju inte bara på data. Utan du är ju klok nog och besöker terrängen. Testa spelen. Testa konkurrenternas spel. Diskutera med andra som har spelat olika spel. Ser hur går snacket på forum och allting sånt? Vilka spel hyllas? Vilka spelproducenter hyllas med mera?
det tillsammans med data om antalet spelare, vilka spel som går bäst med mera, gör ju att du får ju det bästa av två världar. Och, men det känner jag så här, okay, due diligence är viktigt och man måste förstå hur det faktiskt ser ut på plats och så vidare. Men om jag nu ska investera i, say, Microsoft, jag utgår ifrån att deras kvartalsrapport, att den stämmer. Jag utgår ifrån att analytikerna har upptäckt ifall det skulle vara någonting. Det är som analytiker på Microsoft, så att det borde ju vara minsta lilla så är det någon som har upptäckt det. Och jag har ingen möjlighet att åka runt i så här, olika datacenter eller Microsoft högkvarter eller så vidare. Hur har jag en chans egentligen att upptäcka terrängen? Du har en chans att vistas i terrängen. Microsoft 365 till exempel. Du kanske sitter hemma med ditt Xbox och kör Game Pass. Hur upplever du att både hårdvara och mjukvara är från dem? Tycker du att Windows fortfarande håller? Fungerar Outlook? Alltså hela Office-paketet. Är det någonting du tror... Känns det som för dig att det är värt kostnaden? Känner du att kvaliteten har minskat den senaste tiden? Då kanske du inte är ensam om det. Så att i stora bolag blir det ju svårare och svårare, men du kan... Att inte ens anstränga sig för att vistas, och vistas i terrängen, det är att göra sig en otjänst. Om vi då går till, så här, för att vara konkret, vad de här modellerna är. Ska vi typ ta första modellen i boken, drottningmodellen? Mm. Berätta typ vad går den ut på? Den går ut på att... Människan är i sin natur väldigt girig. Vi är ett rovdjur och vår främsta drift och enda uppgift egentligen är ju att överleva och även att fortplanta oss så att arten kan överleva. Tidigare i livet så byggde vi kojor, vi jagade själva med mera. Vi gjorde allt själva. Spolar vi fram ett par tusen år, lite mer, rätt så många fler år faktiskt, då, men säg 32-33 tusen år, så befinner vi oss där vi är idag. Idag så jagar inte du och jag, Ara. Vi bygger inte vårt eget hus, utan vi köper skydd, vi köper mat, vi köper boende med pengar. Pengar har alltså blivit vårt överlevnadsmedel. Det är det som gör, det är det vi använder för att fortsätta överleva. Vår hjärna har alltså en benägenhet att känna att jag vill ha mer pengar, mer pengar, mer pengar. För att mer pengar betyder ökad sannolikhet för överlevnad. Det är egentligen det mer historiska och biologiska förklaringen till varför vi alltid lockas och dras till pengar. För hjärnan vill samla åt sig så mycket som möjligt för att i den längsta möjliga mån trygga överlevnaden. Om vi tar den här girigheten och lägger till idag vårt uppkopplade samhälle där alla mer eller mindre alltid kan och tyvärr också gör det här, jämför sig med andra, så blir det som så att man drabbas av något som heter ackumulationsstress, vilket betyder att du ser vissa förtjänster hos många olika individer. Ta till exempel att från Lisa ser du en duktig analytiker, från Stefan ser du en duktig trader, från Stephanie ser du en väldigt duktig kock som lagar väldigt näringsrik mat. Alla de här som du följer och inspireras av, de kommer du att försöka, du bygger upp någon sorts Frankensteins monster av dem. Och det här monstret jämför du dig med i allt hela tiden. Du kommer alltså att trycka ner dig själv, för du kommer aldrig kunna uppnå och bli det här monstret. Men ändå så gör du allt du kan för att hålla jämna steg med monstret. Och du vill att det ska gå snabbt. Det skulle varit klart igår. Gärna. Vilket gör att du kommer att anstränga dig något så enormt med att avsätta tid och energi. Men det man glömmer bort i den här processen, när man är fast i sin bubbla, när man är fast i nuet, det är att tänka långsiktigt. Och det är det drottningmodellen går in på. Jag använder då en metafor från Alice i Underlandet, där den röda drottningen och Alice ska ut och springa. Och det är mer eller mindre krävs att man bara springer snabbare och snabbare för att bara hålla jämna steg med alla.
Så den modellen syftar till att hjälpa är att det är bra att avsätta tid till att analysera. Det är bra att avsätta tid till att läsa om duktiga investerare, investeringsmetoder, strategier, filosofier med mera. Men bara för att du har upplevelsen av att person X sitter 17 timmar om dagen betyder inte det att du också måste göra det. Sitt i den tid och med den energi och med den mån du kan att du långsiktigt kan hålla ett någorlunda samma tempo. I långa loppet vinner sköldpaddan och haren förlorar. Men när vi är fast i stunden och nuet har vi en tendens att glömma den fabeln och bara springa så snabbt vi kan likt en hamster i ett hjul. Det är väldigt intressant för jag kom att tänka på att 2021 så hade jag ett börsår som var alltså bra men inte lika bra som många andra. Och då kände man liksom så här, ja men har man varit för lite riskavärt, har man varit för försiktig, borde jag inte också gått in i mer offensiva... Tech. Tech och tillväxt med mera. Ja. Men sen kom ju 2022, då var det ganska bra det jag hade gjort. Men jag funderar ju ofta på, ja men är man inte för försiktig, är man inte för offensiv? Hur kommer man runt... Hur kommer man förbi det och våga stå fast? Är det bara liksom att säga till sig själv att man ska göra det eller finns det några knep? Ja, säg det. Det är gjort. Nej. Men tänk så här, om allting vore så lätt, då skulle vi vara väldigt mycket mer utvecklade som art än vad vi är idag. För då skulle jag kunna säga till dig att E lika med MC upphöjt i 2 och du skulle förstå det fullt ut. Istället kommer det krävas väldigt mycket tid för dig att applicera och förstå och sen kunna använda det av dig i livet. Så att jag tror att det här bottnar i, framförallt när vi kommer till investeringen som är vårt huvudfokus här idag, är ju att dels med erfarenheten så kommer man bli tryggare i sig själv och även veta att det är verkligen ett maratonlopp. Ett exempel som man kan jobba med är ju att hela tiden ha punkter nedskrivna. Jag uppmuntrar alla att alltid skriva ner sina tankar, sina investeringsanalyser med mera. För då kan man gå tillbaka i den här journalen och se vad gjorde jag mer bra, vad gjorde jag mindre bra och dra nytta av det. På det sättet har man ett fokus på sin egen process hela tiden och kan man ständigt förbättra sin process så kommer allt annat lika utfallen att bli mer och mer bra. Så genom att ha en punktlista att jag investerar på plus 5 år, plus 10 år, plus 20 år, måste jag investera så här riskfyllt nu för att jag upplever att jag sackar efter index eller nu alla andra på Twitter, TikTok, Instagram, vad det nu är, med ett par procentenheter. Tror du att Warren Buffett satt under 2021 och kände jävlar, vi håller på att bli omsprungna av marknaden. Nej, Charlie, det är dags att trycka in hela kassan i någonting här för det här funkar ju inte. Eller tror du att de satt och tänkte långsiktigt att det är inte vårt år? Nästa år kanske går bättre. Tillfällena kommer att komma. Vi fokuserar på vår strategi, vår filosofi och vi är långsiktiga. I långa loppet kommer vi vara vinnare på det här. Jag tror inte Lundberg gör så här jättemycket annorlunda, men det är det som händer när man köper Lundbergsföretagen för Lundberg eller när man tar rygg på Wallenberg genom att köpa Investor och Bure och Creades och Svolder etc. etc. Men kan inte det vara lösningen då? Att jag orkar inte med det här. Köper bara Investor eller köper bara Lundberg och sen så bryr jag mig inte. Men de bryr sig åt mig och de är lagom aktiva och lagom stressade. Är inte det en bättre lösning? Jag tror att den... Ta då... Nu ska vi inte, jag är inte sponsrad av Spiltan på något sätt, men jag tror faktiskt, tittar vi
historiskt. Och vi kan titta på den underbara tjänsten IB Index. Inte sponsrad av dem heller, men vi har ju sett att historiskt har ju investmentbolag som grupp presterat bättre än OMX SGI, alltså OMX med återinvesterade utdelningar. Och anledningen till det är att här har vi ju starka piloter, skin in the game, som också hela tiden tänker långsiktigt. Som är beredda att satsa och investera nu för att kanske dra vinsterna först om 3, 4, 5, 6 år. Eller kanske ännu längre. Så jag tror verkligen där att påminna sig själv om, är jag just nu Usama bin Bolt, är jag just nu Usama Bolt som springer ett maratonlopp? För det kommer inte gå så jättebra. Du kommer att leda efter de första 100 metrarna, men för varje meter som går så kommer maratonlöparen att närma sig dig, och förr eller senare kommer han också sen ha sprungit om dig. Du och jag är ju sådana som uppmuntrar långsiktigt sparande. Medan det finns de som använder sig av trading, mer swing trading med mera. Men är du långsiktig investerare, då får du aldrig jämföra dig med 100 meterslöparna. Du kan titta på dem. Du kan inspireras av dem. Försöka dra lärdom av hur de analyserar bolag. Men lura inte dig själv och tro att du ska springa ett maratonlopp med en hastighet som är på ett 100 meters lopp. Du kommer aldrig klara det. Du kommer aldrig klara det. Och att påminna sig om det i livet också är jätteviktigt. Du kan inte bara äta skräpmat varje dag. Förr eller senare kommer dina organ att ta stryk. Du kan inte jobba 24 timmar om dygnet, 365 dagar om året. Förr eller senare kommer du gå in i väggen. Och så vidare och så vidare. Att använda drottningmodellen går att göra inte bara på investeringar utan i vardagliga livet. Är det här verkligen långsiktigt hållbart? Är svaret nej? Fråga dig själv då, hur kan jag göra det långsiktigt hållbart? Men om jag... en sak jag har fått höra till exempel, att när man går in och kollar på sin portfölj, om man gör det varje dag så gör man en second opinion varje dag. Man går in och kollar på sina innehav och så hinner man tänka så här, men är det här rätt liksom? Är det här rätt? Om man kollar väldigt ofta på sin portfölj, ja, då är chansen eller risken stor att man förr eller senare ändrar uppfattning bara för att man kollar så ofta och funderar på om man gör rätt eller fel. Kan det vara ett problem att man är för nyfiken på hur det går från dag till dag? Jag tror det, och här handlar det egentligen bara om att lära sig vikten av återhållsamhet. Du behöver ju inte logga in på din mäklare för att kolla kanske en aktiekurs. Jag loggar in varje dag, men jag ser inte siffrorna. Jag ser inte aktiekurserna. Det enda jag gör är att jag går in och kollar, har det kommit någonting, några nyheter om mina bolag? Och sen prenumererar jag också på många telegram från bolagen och deras IR-sida. Så att jag har en god kännedom om en komet har slagit ner eller inte. Vad kursen gör dagligen, det är ju enbart psykologi som styr. Det är ytterst sällan en aktiekurs följer ett bolags vinstutveckling på instasekunden. Utan det är ju långa loppet vi ser att aktiekursen följer vinst per aktietrenden. Men vänta, så det låter ju som du aktivt försöker inte titta på dagsutvecklingen i din portfölj. Jag har lärt mig att liksom skala bort det. Mycket intressant. Det kommer ju med träning ger färdighet utan att på något sätt skryta. Men jag har tränat bort det. Jag kan inte säga vad Investor står i idag. Jag har ingen aning. Jag har verkligen ingen koll. Jag vet vad jag köpte in dem på. Och jag vet vilka bolag de äger och jag följer hur de utvecklas. Jag följer alltså den fundamentala utvecklingen. Men vad Investor står i för kurs idag? Jag har faktiskt ingen aning här. Och jag kanske framstår som någon totalt jubelidiot som inte har koll på det. Men just nu kursen spelar höga roll för mig. Jag tittar om det är en substansrabatt, om jag nu eventuellt är en köpare för dagen. Men annars så är det bara nyheterna om bolaget. Halloj! Londonbörsen, har ni koll på att man kan handla den på Nordnet? Det är hur smidigt som helst, och på Londonbörsen hittar vi bland annat det största bolag som finns där, Shell, där oljejätten.
Och det mest populära bolaget är British Petroleum bland era investerare på Nordnet. Också olja. Förutom olja finns det försvarssystem, BAE Systems. Men du har även Rio Tinto och Glencore som håller på med råvaror. Massa annat hittar ni där, så in och kika. Och nu går vi tillbaka till intervjun. Senare i Sparpodden. Genom att fokusera på att inte trampa snett så kommer du per automatik att trampa rätt. Det här har man ju en tendens att glömma bort när man lånar. För man tänker, oh, här kommer nästa, vi ska bota cancerbolag. Jag trycker in allt och så lånar jag gånger 75 hävstång. Jag tycker att du ska absolut vara lite aktiv på olika sociala medier till exempel. Men du ska inspireras och hela tiden ta ett väldigt distansierande perspektiv. Okej, det var drottningmodellen. Men finns det någon annan modell som du skulle lyfta fram som extra viktig? Alla modeller är viktiga säkert, men du kanske har någon favorit? Jag tycker att relativitetsmodellen håller jag väldigt högt och hårt. För att vi måste inse här nu att allt vi ser, tänker och tror, det är ju baserat på vårt perspektiv. Och vad är det som styr perspektiv? Det kan vara allt ifrån arv via kultur till miljö. Vi kan ju ta exemplet. Det kan vara något uttjatat, men jag tycker det är passande. Du brukar väl gå ut och äta ibland, Ara? Så jag har sett det på bland annat Twitter att du lägger upp lite fint. Du hade varit på The Godfather. Gudfadern, pasta. Ja, jag älskar ju det. Jag är uppfostrad med en pappa som liksom Gudfadern är husguden när det kommer till filmer. Var det gott där? Absolut. Ja, vad tog du för något? En frutti di mare med pasta. Härligt. Härligt. Hur betalar du? Kort. Kort. Ja. Så är det någon som betalar med kontanter? Nej. Nej. Och av det så drar vi slutsatsen att vi ska inte investera i Loomis, okej? Okay? Ja. Nej, de är ju internationella. Där i USA är det ju mycket kontanter. Exakt. Men om du inte visste om att de var internationella. Hänger du med vad jag vill komma till? Ja. Då har du utgått från ett väldigt snävt perspektiv. Du måste ju också tänka relativt andra perspektiv. Okej, utifrån ett svenskt perspektiv är det totalt idioti att investera i Loomis. För här är det ju mer, här är det ju 9 av 10 som inte använder kontanter. Men alltså, medan vi besöker kanske Tyskland, Sydamerika, Afrika med mera, då är det tvärtom. Där kanske det är 9 av 10 som använder kontanter istället för kort. Och för de som inte har koll på Loomis, det är en kontanthanteringsbolag som är listat här i Sverige, men global. Och på tal om det, när jag åker utomlands och reser utomlands, då är det i mångt och mycket kontanter som gäller nästan överallt. Förutom när jag varit i Sydostasien, då har jag sett väldigt mycket mobilbetalningar. Och det är någonting som jag inte är van med här i Sverige heller. Det är också en grej man missar. Det kommer nog att komma mer och mer, och det är ju någonting, jag investerar i ett bolag som heter Mercado Libre. Man brukar säga att det går att jämföra med Sydamerikas Amazon ungefär. Och de har ju också sin egen betaltjänst som mer och mer börjar gå nu till den här mobilbetalningen, jämför lite med våran Swish. Och jag tror absolut på något sätt kommer det här vara framtiden, men ännu kvarstår fakta att kontanter är och förblir en viktig del i vår ekonomi. När vi investerar så måste vi tänka utifrån olika perspektiv och inse att allting är relativt. Vår historia, vår biologi, vårt arv och kanske vårt yrke, vår ideologi. Det är många saker som spelar roll. Ska vi göra ett exempel, du och jag, Ara? Gärna, jag älskar lite metaforer. Ja, men metaforer och exempel, det är jättekul för att det ger oss en möjlighet att lära lite bättre istället för att bara lära oss att allt är relativt. Så får vi en berättelse, då kan vi återminnas den, vi kan knyta an till den, vi kan själva sätta oss in i den. Och det är på det sättet vi lär oss. Annars skulle vi göra det väldigt enkelt för oss att säga att du ska inte mobba, och så har vi lärt alla 5-6-åringar att mobbning är fult. Nej, det vi måste göra är att läsa berättelsen om den fula ankungen för att de ska ha någonting att associera till att leva sig in i. Det är på det sättet vi utvecklas. Därav är metaforer så viktiga.
Vi leker med tanken här nu att du och jag, vi ser här, jag sitter på ett plan. Och du ser planet, du sitter som någon sorts gud på ett moln och ser planet flyga och doskar. Och när det här inträffar nu så kommer blixtrar slå ner. En blixt slår ner i nosen. En blixt slår ner även i planets skäck. Jag som sitter på planet kommer, känner jag, landat och säga: "Ara, kände du liksom blixten? Den slog ner så hårt. Först slog den ner i näbben. Sen slog den även ner i skäcken." Och du kommer säga: "Men Kristoffer, de slog ner exakt samtidigt." Nej, det gjorde de inte. Jag var på planet. Jag märkte väl alltså att det var först i fören blixten slog ner, sen i bakpartiet. Nej, Kristoffer, lita på mig, säger du. De slog ner verkligen samtidigt. Vem har rätt? Ingen aning. Du vet att båda slog ner samtidigt. Du såg det. Ja. Men jag sitter ju på planet. Nej, men det är ju, jag ser inte utifrån. Jag bara upplever. Alltså, du ser. Ja. Då är det jag som har rätt. Om det är så. Om jag kunde se det objektivt så måste det vara rätt. Ja, men jag har ju inget annat perspektiv att använda mig av, eller hur? För jag utgår ju från mitt när jag sitter där. Men så är det. Och här kan man ju koppla in då på Einstein och där relativitetsteorin och allting sånt. Att här är det ju också planets hastighet som gör att jag kommer att uppleva att blixten slår ner först istället för att båda slår ner samtidigt. Förstår du vad jag menar? Ja, absolut. Farten gör ju att det kommer... Ja. Så att om vi då kopplar tillbaka till Loomis för att göra något enklare, är att jag ser bara Loomis, jag ser bara Sverige, jag ser svenska kontanter, jag ser svenskar. Men vi missar att ta det här steget tillbaka och se på planet, hela planet. Istället är man fast och sitter på planet. Så förmågan att både kunna tänka konceptuellt och även psykologiskt. Det finns två olika begrepp när vi kommer in på perspektiv. De psykologiska perspektiven är att kunna sätta mig in i andra individers perspektiv. Medan det konceptuella är att också ha en respekt och förståelse för allting från ideologi, religion eller andra trosuppfattningar. Att kunna bemästra båda de perspektiven när man analyserar. Att klara av att ta ett steg tillbaka och se att det finns flera perspektiv att se på det här bolaget och den här analysprocessen. Mitt som jag använder nu kanske inte är det riktigt sanna och bästa. Så varför inte testa att se på saken från flera olika håll och sen se, kan jag få någon gemensam nämnare av det hela? Kanske var mitt första och tidigare perspektiv helt fel. För ännu en gång, du gör dig själv en otjänst om du försöker spika ner ett träd eller hamra ner ett träd. Då är det väl bra att vi använder oss av en såg. Och det jag kommer att tänka på, det var Mark Baum, han som var i Big Short, den här filmen, fast inte skådisen utan den verkliga personen då. Jag kommer ihåg att han pratade om att han gillar General Motors, och hela anledningen till att han gillade det var att, ja, ser man det som en biltillverkare på PE6, ja, men då är den en helt vanlig biltillverkare med låga utsikter framöver, och ja, det är inget speciellt där. Men så sa han att om man ser det som att det är ett bolag som satsar stenhårt på självkörande bilar och den tekniken som redan är kassaflödespositiv till PSX, då ser det otroligt billigt ut, för sådana utvecklare kan ju vara mycket dyrare. Kan det konkret vara sådana grejer i relativitetsmodellen? Absolut, absolut. Det är ju sådana saker. Då kan man ju egentligen lika gärna ta Tesla också på det här sättet. Nu är inte jag expert på Tesla på någonting sådant, men det är ju inte bara egentligen ett en elbilsbolag, utan här kommer det komma laddningsstolpar. De har ju sin egen mjukvara. Så att det är ju mer saker runt omkring. Att ta in de här olika perspektiven och inte bara se dem som ett gammalt BMW eller någonting är ju jätteviktigt att göra. Och för att göra det
så kan ju de här olika perspektiven som alla mentala modeller möjliggör verkligen underlätta och få dig att se och tänka på saker och ting utifrån olika perspektiv. Genom att vara öppen och aldrig tro att du sitter på det gyllene svaret i ditt elfenbenstorn, så kommer du alltid vara öppen för andra förklaringar, andra modeller, andra perspektiv. Och med det kommer sannolikheten för bättre investeringar att öka markant. Du kommer inte bli felfri, du kommer inte bli perfekt, det blir ingen av oss. Men fokus är att minska på nedsidan. Eller vad säger du? Ska vi göra ett litet inverterat tänkande här? Shoot. Ja. Varför investerar du? Det är en bra fråga. En gång i tiden var det för att köpa en lägenhet. Men i dagsläget så har jag inget mål. Men jag tycker det är förbannat kul. Ja. Så egentligen är det både en läroprocess. Men det kan väl jag också... Jag tror utan att känna dig... Jag hoppas att få lära känna dig ännu mer, Ara. Men utan att känna dig för mycket så kanske det är också där att jag vill ha en tryggt kapital att gå till om någonting skulle hända. Ja. Jag kanske inte pratar nödvändigtvis pension, men med den där tryggheten att går tvättmaskinen sönder, vill jag göra det här, vill jag resa dit, då finns ett kapital. Så är det, exakt så är det. Att, det är alltid skönare med mer pengar än mindre. Ja, istället för att fokusera på att maximera avkastningen, alltså uppsidan, borde inte egentligen ditt och mitt och alla andras fokus egentligen vara den här frågan. Hur kan jag se till att få avkastning på mitt kapital till den lägsta möjliga risken? Istället för att tänka, hur kan jag maximera avkastningen på det här kapitalet? Helt plötsligt ser vi verkligen på ett bolag som vi kanske ville investera i på ett annat sätt. Istället för att bara säga, men om de lyckas i fas 3 så kommer det här att explodera. Ja, då har vi bara fokuserat på uppsidan. Men låt oss vända på det. Hur stor är risken i det här bolaget? Och var inte ditt syfte att springa långsiktigt hållbart, drottningmodellen? Och är inte ditt syfte att investera på ett sätt där du kan nå bra avkastning men till så låg risk som möjligt? Tänk inverterat. Sträva inte efter briljans och att framstå som att du är Guds gåva till människan. Fokusera istället på att inte vara någon dum slash korkad individ. Genom att fokusera på att inte trampa snett så kommer du per automatik att trampa rätt. Men det perspektivet, är inte det lite tråkigt då? Alltså om alla skulle vara riskminimerande lite grann här och, eller riskjusterad avkastning här och där, men då skulle det inte vara så många lyckorus. Det skulle väl vara ganska blandat. Det skulle inte kanske inte vara de stora bottnarna, men man skulle inte uppnå de stora topparna heller. Nej, men herregud, och du skulle sova mycket godare, va? Och du skulle ju ändå få en positiv avkastning. Men inte charmen lite grann med börsen ändå, att det är de där dagarna där det går jättedåligt, men också de dagarna där det går jättebra. Finns det ingen charm i det? Det finns en charm i det, men du behöver ju inte spela det spelet. Men du kan jättegärna titta på spelet. Du kan gärna vara åskådare, men du behöver ju inte spela det. Touché. En annan modell jag verkligen vill ta upp, och det är ju hävstångsmodellen. För vem gillar inte att snacka hävstång? Det är där det mest spännande avkastningen och förlusterna sker. Absolut. Och jag menar, all heder till Archimedes som spred kunskaperna om det här. Vad var det han sa? Ge mig en tillräckligt stark hävstångsarm och jag ska lyfta världen. Vi har faktiskt en fin visuell bild om det i boken när Archimedes försöker att rubba hela världen. Hävstångsmodellen är ju att jag själv använder aldrig lån.
Men jag vet att det finns andra som gör det och jag vet att det finns vissa studier som visar att en viss hävstång har i långa loppet visat sig vara positivt för den totala avkastningen. Men jag är en trygghetsnarkoman. Jag går igång på att sova gott och kunna ha fokus på mitt jobb, på mitt liv, på mina nära och kära. Jag vill inte på något sätt utsätta mig själv för mer risk än vad investeringar är. Därför använder inte jag lån. Men det finns de som lockas till att kanske ta lite mer lån än vad de mentalt klarar av, men också ekonomiskt klarar av. Och då är vi ju ännu en gång här, vi kan ju koppla tillbaka till här, varför investerar vi? Är det för maximal avkastning eller för att få en avkastning till minimal risk? Om vi hela tiden jagar och springer snabbt, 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 kom ihåg drottningmodellen ännu en gång. Nu har vi fått in 3 bara där, Ara. Herregud. Snart har vi fyllt hela boken i en och samma exemplar, ett och samma exempel. Men tänk när du tar en belåning, lek med tanken nu är att du har hittat ett jätteintressant case här och du väljer att investera i det. Du tar 50 000 av ditt eget kapital och sen lånar du 50 000 hos Nordnet. Du investerar alltså totalt 100 000. Yes. Och så går kursen upp med 20%. Hur mycket vinst har du gjort? 20 000. Underbart. Underbart. Lek med tanken att vi gör tvärtom nu. Att kursen går ner med 20%. Hur mycket har du förlorat? 20 000. Mm. Kursen går ner med 50%. Hur mycket har du förlorat? 50 000, vilket är allt jag hade själv. Precis, för sen ska du betala tillbaka ett lån på 50 000, va? Precis så. Ja. Tänk om de går ner med 75% då. Då får du punga upp ännu mer pengar ur förhoppningsvis din sparbuffert. Precis, då är jag back 100% på mina egna pengar och skyldig 25 000. Ja. Det här har man ju en tendens att glömma bort när man lånar. För man tänker, oh, här kommer nästa, vi ska bota cancerbolag. Jag trycker in allt och så belånar jag gånger 75 hävstång. Det här kommer ju, fan, jag kommer vara miljonär. Jag äger stan ikväll, jag bjuder laget runt. Men man glömmer ju att vända på det också. Hävstången är fantastisk när det går bra, men ack så brutal när det går dåligt. Men om man får vända det här mot dig då? Till exempel ta 7:e AP-fonden. Den investerar ju för oss unga, så lägger den till en hävstång för oss för att det på sikt ska ge högre avkastning. Är det så dumt att göra? Nej, men det är ju det. Vissa studier, det finns ju studier som visar att en viss belåning är i långa loppet positivt. Men Ara, du ska ju klara av att överleva hela resan också. Många ser bara start och mål på kartan men glömmer bort att du ska gå hela vägen också. Så hur kan du investera så att du överlever resan också fram till målet? Många sätter sig själva i en väldigt onödig risk där de riskerar att bränna ut sig rent ekonomiskt. På vägen. För de vill springa så snabbt. Så i ditt exempel så. Jag kan tro på ett bolag. Tro att aktien ska gå från 100 till 500. Och jag kan få rätt i det. Men från att jag började investera. Tills att jag egentligen skulle få rätt. Då har aktien haft en dipp. Och den dippen tog koll på mig. Så jag kan inte ha kvar aktierna. Och jag kommer inte nå en avkastning för att jag brände ut mig för tidigt. Ja, ta ett sånt här bolag som Amazon. Jag har inte huvudet nu, jag har det i boken i alla fall. Eller jag har det skrivit ner i boken, men jag tror det är 4 gånger. Jag kan ha fel där. Men 4 gånger under dess noterade period, från 97 var det fram de noterades, så har aktien minskat med 50%. 4 gånger har aktien gått ner 50% från dess högsta kurs. Säg att du hade belånat under den tiden och inte hade kapital att täcka den positionen. Du hade bränt ut dig så hårt. Medan du idag hade varit vinnare om du kanske hade haft en liten belåning eller ingen belåning alls. Kortsiktighet kan i många fall vara väldigt skadligt för dig, din hälsa, din ekonomi, ja, hela ditt liv. Det är viktigt att påminna sig om det här. För lika bra som den kan ge, lika bra är den på att ta. Men om jag får ställa en personlig fråga då. Jag till exempel när jag investerar, då brukar jag
leta efter bolag. Det är inte meningen att jag gör så egentligen, men det har bara blivit så. Att det är många bolag där det inte finns några andra investerare som jag känner, eller ja, det finns ingen i Sverige som jag känner som investerar i samma bolag och så. Så att man är väldigt ensam. Men då upplever jag att jag är mycket lugnare och jag allt hänger på min egen analys. Jag har inte så mycket att ta rygg på. Medan de aktier jag har där är många svenskar som också har, och det snackas mycket om det, då får man liksom så mycket ryggdunk att ja, men det här kommer gå bra, och att man underskattar risken. Är det generellt ett tips att leta där folk inte letar? Ja, på ett sätt. Men det här är ju någonting jag skriver om i mina två tidigare böcker om börspsykologi, att vi har en tendens att följa flocken och tro på flocken, och vi har en benägenhet att inte våga eller vilja gå emot flocken. Jag tycker att du ska absolut vara lite aktiv på olika sociala medier till exempel. Men du ska inspireras och hela tiden ta ett väldigt distansierande perspektiv. Alla har vi olika liv, alla har vi olika ekonomier, alla har vi olika, en olika grad av riskbenägenhet, riskaversion med mera. Se, diskutera, utbyt tankar, reflektioner, din egen analys, gör det. Men utgå alltid från dig själv och den fundamentala utvecklingen. Det är någonting du måste träna dig på. Det kommer inte gratis, det kommer av år efter år av träning. Långsiktighet kommer att vinna i långa loppet. Och avslutningsvis då, om det finns för folk som är småsparare, om du bara fick välja ett konkret tips, som så här, ja, men det finns flera grejer man behöver, men om det finns ett tips du bara får mynna ut i, vad skulle det vara? Utgå från dig själv. Alltså inte jämföra sig? Nej. Ja, det var ett konkret och kort tips. Ja, men alltså utgå från dig själv och investera i dig själv. Läs, se till att hela tiden utvecklas som människa. Per automatik kommer dina investeringar då att bli bättre. Var ödmjuk. Tro inte att du är Guds gåva till människan. Påminn dig själv om att du är dödlig. Tro inte att du är Ikaros som flög upp och fick se sina vingar smälta av solen och sen föll pladask rakt ner. Var ödmjuk. Det tror jag är den största lärdomen jag har lärt mig i livet. Var ödmjuk till att du kan ha fel, du har haft fel och du kommer fortsätta ha fel. Mycket intressant. Det hoppas jag att många investerare tar med sig. Det vore ju kanon att slippa höra tråkiga historier när folk har bränt sig eller sånt. Meningen med att investera är ju faktiskt att man ska bli rikare med tiden. Mm. Stort tack för att du var med oss, och vi i Sparpodden är tillbaka nästa vecka. Missa inte oss då. På återseende. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer så har vi fler videor här borta. Klicka!